Alla pratar om AI, eller artificiell intelligens som det också heter. Men vad är AI egentligen? Det vet Fredrik Heinz, professor vid Linköpings universitet som forskar på just artificiell intelligens. Man kan säga att AI är ett samlingsbegrepp på en mängd olika tekniker som alla handlar om att hur kan du få datorer att göra saker som kanske tidigare bara människor kunde göra. Exempel på den här typen av tekniker kan ju då vara som att hur får vi datan att lära sig saker, hur får vi datan att resonera, dra slutsatser, planera och annars som vi ibland kallar det kognitiva förmågor. Just den typen av förmågor vi människor har som relateras då till just intelligens och hur kan vi få datorer att göra samma sak. Och det intressanta är också att den här typen av teknologier kan ju liksom användas i en stor mängd olika tillämpningar, så det är inte begränsat till något enskild sak utan det faktiskt kan användas för det mesta. AI används troligtvis av de allra flesta redan idag och har använts under ganska lång tid. Det kan vara till exempel just att man använder för sökfunktioner, man använder för att automatöversätta mellan olika språk, man använder för att få rekommendationer på filmer, musik och så vidare. Och det som kanske är det mest intressanta idag och det som har liksom varit riktigt på tapeten det senaste året är ju det här med generativ AI där då kanske ChatGPT är liksom det mest framstående exemplet som har fått väldigt mycket uppmärksamhet. Och därmed just generativ AI, det som är intressant med det är att det skapar nytt innehåll. Till exempel om det nu är ChatGPT som skapar ny text eller man talar med mer bildgenereringsverktygen så kan man då generera bilder. Så idag går det att generera text, ljud, bild som är väldigt lik sånt som vi människor själva kan skapa. Att ge liksom en exakt gräns för vad som är AI och vad som inte är AI är väldigt svårt. Men man kan ju säga att det finns ett antal exempel, kanske det här med kartor, platstjänster, ett sånt exempel som att ja, men det är inte AI i sig. Just att använda GPS för att kunna navigera. För det handlar mer om att samla in GPS-signaler, visa dem på en karta. Men den här typen av information kan ju faktiskt användas av AI för att till exempel hitta bästa möjliga rutten eller ge rekommendationer till vad man borde se eller äta längs med vägen. En viktig teknik som används inom AI är maskininlärning. Maskininlärning kan man säga i grund och botten handlar om att hur kan man få datorn att lära sig att hitta mönster utifrån data. Traditionellt sett så har vi människor skrivit datorprogrammen då vi har i detalj, steg för steg beskrivit hur någonting ska utföras. Det man kan göra med maskininlärning istället är att ge exempel på saker, till exempel om man nu vill skriva ett datorprogram som känner igen hundar, så just bildbehandling och bildigenkänning är ett sådant klassiskt område som är väldigt svårt att göra genom programmering. Men då kan man istället visa en stor mängd bilder på hundar till exempel då, för att känna igen vilka bilder har hundar i sig, vilka bilder har inte hundar. Så blir det då att istället för att explicit skriva in de här reglerna så kan man låta datorn hitta reglerna för hur ser en hund ut så att den sen kan känna igen hundar i nya bilder som den inte har sett tidigare. Det finns ett antal olika sätt som man då kan träna en AI med hjälp av maskininlärning. Det vanligaste är det man kallar för övervakad inlärning eller på engelska supervised learning. Här handlar det just om att man har en stor mängd exempel på någonting. Vi hade det här exemplet med hundar till exempel. Just att då har du en stor mängd exempel på det här är hundar, det här är inte hundar. Och utifrån de här exemplen så kan då datorn lära sig. Och att det kallas just övervakad är att du har de här vad säger, rätta svaren som gör det möjligt för datorn att korrigera sin inlärning och därmed hitta de här bakomliggande mönstren. Det andra exemplet är det man kallar för oövervakad inlärning eller på engelska unsupervised learning. Och här handlar det mer om att utan att veta det rätta svaret hitta mönster i datat. Och det kan till exempel vara att här har vi bilder som ser liknande ut. Då kan man göra det man kallar för klustring. Alltså här har vi ett kluster av bilder som liknar varandra. Det är då ett exempel på en typ av oövervakad inlärning. En tredje typ av inlärning är det vi kallar för förstärkningsinlärning eller på engelska reinforcement learning. Och då läser en dator genom att pröva sig fram.
Till exempel om man har en robot som ska lära sig att jonglera. Ja, men då får den kasta upp bollarna på ett sätt och så säger man, gick det bra? Ja, men då ger vi liksom en positiv belöning. Går det dåligt, ja, då får man en negativ belöning. Och på så sätt kan då roboten lära sig hur den ska utföra en handling. Och det här liknar ju också liksom hur vi människor verkar lära oss. Att vi lär oss genom att pröva saker, vi ser hur det går och sen så anpassar vi hur vi agerar utifrån det. En särskild typ av övervakad inlärning är det här med djupinlärning som fått väldigt mycket uppmärksamhet de senaste 15 åren ungefär. Och djupinlärning är då en typ av övervakad inlärning där man använder en viss typ av teknik som kallas för neurala nätverk eller neural networks på engelska som då försöker efterlikna hur hjärnans funktion eller snarare hjärnans struktur är med neuroner som är sammankopplade på olika sätt. Det här är visserligen en väldigt förenklad bild av hur det är, men det har ändå visats vara en extremt kraftfull och användbar metod som kan användas till stort sett allting och att det ligger då bakom i stort sett alla de här imponerande framstegen vi har sett de senaste åren. En grundläggande förutsättning för alla de här maskininlärningsmetoderna är tillgång till data. Och troligtvis är det också det här, en av anledningarna till att vi ser de här stora genombrotten idag är att liksom tillgängligheten, tillgången på relevant data är väldigt god idag. Och i grund och botten så bygger de här teknikerna på att de tar in data, de bearbetar, försöker hitta mönster och så vidare i den här datan och sedan producerar någon form av modell eller system som sen kan användas. Och det här får ju då konsekvenser som att just kvaliteten på den datan som används påverkar ju även kvaliteten på slutresultatet på de här modellerna eller igenkänningsmetoderna man tar fram då. Och att här är ju anledningen till varför vi ser att det kan finnas det med både felaktigheter, fördomar och så vidare. För ofta finns den där typen av felaktigheter och fördomar redan i data till sig. Och att därmed så fortplantar de sig, det finns kvar i slutresultatet. Om man då inte explicit söker ta hänsyn till det genom att bearbeta data på olika sätt eller med hjälp av metoderna motverka den här typen av fördomar och felaktigheter. Den vanligaste typen av AI vi använder idag är den vi kallar för snäv AI eller som då bygger på begreppet snäv intelligens eller narrow intelligence på engelska. Och det här handlar då om system som är extremt bra på någon enskild uppgift men som då inte generaliserar eller kan göra andra saker. Jag tycker det här med AlphaGo är ett intressant exempel där liksom AlphaGo är extremt bra på att spela Go. Men kan inte göra någonting annat såvida du inte lyckas mata in ditt problem i form av ett Go-bräde och där det rätta svaret till din fråga är att vinna ett Go-parti. Annars går det liksom inte ens att ställa frågan till det här systemet. Bredare är ju det här med artificiell generell intelligens, AGI som man ibland pratar om. Och här handlar det om att kan vi få datorer faktiskt göra precis som vi, att kunna hantera alla möjliga situationer som kommer, att lära oss nya saker. Vi inte är förberedda eller förprogrammerade för att hantera alla de här olika situationerna, just den här generaliteten. Och här råder det stor osäkerhet liksom, exakt vad innebär det och vad är liksom möjligt att uppnå. Och idag så skulle jag vilja säga att det inte finns några riktiga AGI-system. Det finns också några intressanta aspekten kopplade till just medvetenhet. Skulle ett datorprogram kunna få ett medvetande? Och här är ju forskningen väldigt oenig. Vad betyder det att ha ett medvetande? Hur skulle vi kunna känna igen om en dator hade ett medvetande och så vidare? Så att här står det fortfarande oklart. Liksom, kommer det gå att göra överhuvudtaget? Är det någonting vi vill göra? Och vad skulle det kunna få för konsekvenser? AI-utvecklingen idag går ju väldigt fort och vi ser att den här typen av system blir ju allt mer kraftfulla och kan liksom hantera allt mer sofistikerade utmaningar som det här med språk och sånt. Det senaste kanske exemplet där vi ser ett väldigt stort framsteg på väldigt kort tid. Och därmed så blir det ju väldigt viktigt att också fundera på vad finns det för risker och vad finns det för konsekvenser av det här. Och jag tycker det är väldigt viktigt att vi säkerställer så gott det bara går att hur får vi de största möjliga vinsterna med det här samtidigt som vi undviker de största riskerna. Och här blir det ju väldigt viktigt med den här ansvarsfulla utvecklingen av den här teknologin. Så vi faktiskt utvecklar AI-teknologi som vi kan lita på och som vi vågar använda på ett säkert sätt. Så att det verkligen hjälper oss människor
snarare än att hota vår existens eller till och med kunna ersätta oss. Jag tror ju inte på den typen av utveckling, men vi har ju faktiskt ett val här i hur vi väljer att utveckla det. Så genom att ta ansvar och att driva utvecklingen i en positiv riktning så kan vi säkerställa att den här teknologin både främjar oss och kommer mänskligheten till största möjliga nytta. Glöm inte att prenumerera på YouTube-kanal för mer kunskap om AI och andra spännande ämnen som gör dig till en säkrare och mer medveten internetanvändare.